Du, hur bra koll har du på det här spanska laget? Nej, men det är väl helt okej. Vi vet att det är ett bra lag, det är alltid Spanien. Och de har några spel som sticker ut. Så det blir en bra uppgift för oss att se hur vi står oss. Hur är det för dig nu då, som har ändå en jäkligt bra säsong bakom dig? Du har ändå gått igenom de här U-landslagen och nu kommer in till ett mästarlag så här och ändå har tagit en ganska stor roll. Ja, nej, det är jättekul. Som du säger, det har laget gått bra innan och det är kul att vara del i det nu och få förtroendet. Och jag känner att jag växer match för match, så jag försöker bara ligga på och se det positiva i det hela och så kör vi. Hur mycket växer man efter att ha gjort 2 mål mot Estland? Ja, mot Estland borde inte lagt till det. Nej, men det är alltid skönt att göra mål och det blir inte lika mycket bollinnehav för oss imorgon såklart. Så det blir lite tuffare och vi får med på kontring kanske, men det finns chanserna finns och vi ska köra allt för att vinna. Blir det för mycket fotboll nu och för mycket press när det är sådana matcher som gäller så mycket hela tiden, både i klubblag och nu landslag? Nej, alltså det är därför man spelar fotboll också. Det är sådana matcher man vill spela. Spanien borta, jag har varit med om det innan. Det blir en jätterolig match för mig och många andra i laget som också inte upplevt det innan. Så det blir en speciell uppgift för alla, tror jag. Tror du att de har lite revansch efter att de missade slutspelet? De var ju regerande mästare 2 gånger på raken och sen jäkligt märkligt att de inte tog sig vidare. Ja, det ligger nog i deras bakhuvud lite att de inte var där. Så det är såklart att de vill dit som vi också vill. Och har de varit och ramlat på målsnöret här nu så såklart att de vill vidare. Vad har ni snackat om då, matchbild, när det gäller att lägga upp taktiken mot ett kortpassningsspelande, drillande Spanien? Nej, men det har varit kompakta. Att jobba tillsammans i försvarsspelet och även vinner vi boll så måste vi kunna hålla i den lite också, annars orkar vi inte 90 minuter försvarsspel. Och även våga spela vårt spel som jag sa nu, och framförallt det är defensivt att vi ligger tätt och jobbar tillsammans. Vad är det som gör att det rullar på så bra för dig? Det som gör det är väl att man är U21 här nu och de här matcherna är jätteroliga att spela. Det är lite nya lagkamrater och det är alltid kul att spela med dem här, de är riktigt duktiga. Sen IFK Göteborg har väl gått också okej senaste. Lite knackigt med målen, men nu gjorde jag 2 mot Estland och ser fram emot avslutningen där också.